Ja, efter förra El Fantastico var inte matförsäljaren Andreas Jonsson den gladaste mannen på jorden. Men jag antar att det känns bättre idag. Lite glädje, mycket lättnad skulle jag säga. Det brukar vara så när man vinner. Men absolut, tycker vi är en jättebra match, framförallt andra halvlek. Det kändes lite grann som, ja, det hamnade ju tidigt underläge där. Men efter gjort 1-1 så tycker jag det var, ja, det var mest Matfors. Ja, alltså det får man väl ge Lökstad att de har första 35 kanske. Men det blir ett psykologiskt viktigt mål vi får in. Efter det kommer vi in i matchen. Sen, jag vet inte om vi leder rättvist i halvtid, men jag tycker väl i det stora hela så är vi inte mycket bättre än Lökstad första. Men det är starkt att jobba sig in i matchen, och sen i andra tycker jag att vi följer vår matchplan. Skapade någon riktig, Lökstad någon riktig farlig chans i andra? Det kändes väldigt kontrollerat i alla fall. Men det är väl klart, de har ju några gånger när de är inne i boxen, men det dockar och ja. Nej, men det var bra. Absolut. Ni vinner med 4-2. De gör sitt andra mål bara när det är 4-5 minuter kvar. Kändes inte som det var något som påverkade, även om du höjde rösten lite grann på sidan. Alltid så. Det spelar inte roll om vi leder med 6-0 och 30 sekunder kvar. Nej, men jag tycker det är viktigt att vi följer för, alltså insatsen följt ut. Dels har det med målskillnad att göra, men också att vi inte ska börja släppa in mål i slutet av matchen. För mig är det viktigt att vi orkar hålla hela vägen ut. I slutsekunderna, vad var det som hände då? Jag vet inte, mer än att jag vet inte om det var Mario och så Mamadou i deras lag, om man heter så. Jag såg inte. Jag ser bara att Lökstad springer in med 4-5 spelare, vilket jag tycker är dåligt att det inte blir någon påföljd. Det slutar väl att Mario fick gult kort och Mohamedou Sumare fick ett rött. Han hade inte varit inne på planen speciellt många minuter innan han fick lämna. Precis. Nej, jag satte in Jonas Rikno i samma veva för att plocka bort honom. Jag tycker Jonte gör en fantastisk insats med det. Jag vet inte om han var grinig för att han inte fick någon yta, men svårt att säga. Jag ser inte vad som händer. Det kan vara rätt, det kan vara fel att göra rätt, jag vet inte. Ja, tar alltså om du vill ge en extra blomma idag efter den här matchen? Ja, alltså det är som alltid en jävla laginsats. Det känns som att vi är tillbaka och var jobbiga mötande. Där vill vi vara. Sen är det klart att Ros och Koi gör ju liksom matchavgörande insatser där fram. Men nej, de två får ett plus, absolut. Det är kul att se Mario tillbaka också och spela 90 minuter, det var länge sedan. Och han är ju alltid farlig, så att, nej, hösten kan bli kul. Och lång. Ja, det lång blir det definitivt. Ja. Vilka har ni nästa nu? Sollefteå borta på söndag. Okej, vad tror du om den matchen då? Den blir tuff, jag tyckte Sollefteå var ett av de lagen som var bäst i fjol, men de verkar vara lite svajig. Så får vi se om de har fått något, vad de har för lag och lite så, men jag tror på goda chanser oavsett vilka vi möter. Ja, men då tackar vi Andreas Jonsson. 3 poäng, 4-2. Ja, sover gott i natt. Sover gott i natt. Ja. Kanske få, ja, jag vet inte, jag ska inte säga något. Ta någon alkoholfri dryck. Nej, det ska jag inte, jag ska köra.